Sverige står inför betydande utmaningar, samhälleliga utmaningar, och då är det jättehäftigt att se att vi satsar så mycket resurser i kommuner, i regioner och i myndigheter på att driva digitalisering. Den här metoden för verksamhetsutveckling där vi använder digitala lösningar för att just finna möjligheter att möta de här samhälleliga utmaningarna. Och det förekommer fantastiska exempel på lysande lösningar ute i kommuner, regioner och myndigheter. Vi ser att det här händer nästan varje dag. Enda problemet i Sverige det är att all den utvecklingen sker i silos. Det sker i stuprör eller till och med sugrör ute i organisationen. Det är inte ovanligt att man inom en kommun till exempel, att den ena förvaltningen inte är medveten om vilken utveckling som sker i den andra förvaltningen. Och det där leder ju fram till att vi hamnar i ett läge där alla behöver uppfinna hjulet själv, eller hur? Att alla egentligen behöver driva samma typer av frågor, samma typer av legala frågeställningar om och om igen. 290 kommuner med 2000 kommunalt ägda bolag, 2000 förvaltningar, det är 21 regioner och nästan 400 myndigheter. Alla de där sugrören tvingas driva digitalisering själva, utan någon som helst inblick och insyn i vad som sker i resterande delar av den egna organisationen eller i Sverige som nation. Och det där ser vi blir ytterligare besvärligt, givet att det är inte alla kommuner till exempel som har de resurser som krävs, som har tillgång till den typen av kompetens som krävs för att driva digitalisering. Vad händer för dem då? Då blir de på efterkälken. Då kommer inte de att klara av att göra skiftet och de kommer inte klara av att möta de här utmaningarna som vi står inför. Vilket resulterar att vi får en tilltagande ojämlikhet i tillgången till välfärd i Sverige. Och det kan vi inte acceptera. Det där borde vi göra någonting åt. Så under sommaren nu så har vi landat i att någon borde göra någonting. Och för att inte vara brista i vårt jobb som forskare så tänkte vi att vi kanske kan hjälpa till här. Och det fina med det är att vi har ju sedan tidigare utvecklat en portföljstyrningslösning som vi kallade PIOS tillsammans med Dimatec, där man får koll på just sina projekt, på sin utveckling, där man får möjlighet att göra mer informerade och strategiska prioriteringar och där man kan säkerställa att man får en transparens inom sin organisation för vilka initiativ som görs och vilken nytta man vill realisera med det här. Vad skulle vi då kunna göra givet att vi har det i en realtidsdatabas? Att vi faktiskt har en realtidsdatabas med alla fantastiska antingen planerade eller pågående eller genomförda utvecklingsinitiativ. Skulle vi inte kunna skapa någonting som möjliggjorde nationell transparens? Så att vi fick en möjlighet att faktiskt se vad som händer ute i de olika delarna av välfärden och i myndigheterna. Att vi ser alla de häftiga initiativen och kan dra lärdom av dem. Istället för att bara replikera och skapa en ny pilot så kanske vi kan titta och se att här har det redan genomförts piloter som alla visar på samma sak. Att det här går att göra och att det ger fantastisk samhällsnytta. Då är det ju dags att skala den, eller hur? Så det vi har gjort tillsammans med Dimatec är att skapa en hemsida. Något så enkelt. En hemsida där du kan söka, det vill säga få upp, om jag till exempel är intresserad av generativ AI för fotvård inom äldreomsorgen, om det nu skulle vara någonting, så kan jag söka här och se vad har man gjort sedan tidigare kring detta ute i de olika delarna av offentlig sektor. Vad har man gjort kopplat till detta och vad har man lärt sig? Så jag kan söka där, jag kan borra mig ner och läsa lite mer om de här olika initiativen. Jag kan också följa dem, för att det här är ju realtidsdata, så att jag kanske är nyfiken för att se om det här planerade projektet blir genomfört. Eller det här genomförande projektet, om det resulterar i någonting när det väl är avklarat. Jag kan också ta kontakt med projektägaren, med den organisationen som står bakom som huvudman för det här initiativet, för att återigen lära sig mer utav det. Och sen kommer man kunna visualisera och man kommer kunna använda generativ AI för att sammanfatta, men det kommer senare.
Så när vi tänker på vad pios.se, som den här hemsidan heter, kommer att kunna ge, så är det ungefär följande. Den kommer kunna skapa en överblick av den egna organisationens digitala utvecklingsinitiativ. Det vill säga att vi får den möjligheten att se vad alla de häftiga grejer som pågår runt om i till exempel kommunen. Vi kommer därmed också få ett beslutsunderlag som vi kan använda för att fatta bättre beslut kopplade till styrningen av det här och kopplade till prioriteringen av digitalisering. Vi kommer att få en översikt och en inblick i vad som görs i andra organisationer. Det vill säga vi kan omvärldsbevaka genom detta. Att helt enkelt bara gå in och titta. Ja, men vad gör de kopplat till äldreomsorgen? Eller vad gör de kopplat till förskolan? Det är en fantastisk källa till information som kommer kunna göra att vi blir bättre och lär av varandra. Och det där kommer ju att trigga samverkan. Om jag ser att det pågår ett initiativ eller att det är ett planerat initiativ i 3 eller 5 kommuner, så kanske jag vill hoppa på det. Då kanske vi vill poola våra resurser, eftersom jag kanske inte har spets på allting i just min organisation. Så jag kan bli inspirerad och det kan leda fram till den här samverkan. Och det kan också leda till det här lärandet där vi tillsammans går framåt. Det kommer också leda till ett accelererat breddinförande. För det vi ser nu som en sjukdom i Sverige, det är att alla gör massa härliga pilotprojekt, men det är ingen som skalar. Här kommer vi att kunna se och kunna stötta skalning av de här lösningarna som skapar direkt samhällsnytta. Och det där kommer naturligtvis också leda till kostnadsbesparingar, för att vi kommer inte behöva driva den typen av sonderande arbete som pilotprojekten innebär. Utan vi kommer att kunna gå mycket mer rakt på sak och mycket mer direkt mot realisering av nytta och mötandet av de här samhällsutmaningarna. Det här sammanslaget kommer att leda till en stärkt ändamålsenlighet, en stärkt jämlikhet och en stärkt effektivitet i digitalisering. Och det där hoppas vi verkligen uppkommer nu. Men jag menar, det här är ju vårt försök att hjälpa till. Vårt försök från forskningskonsortiet att hjälpa till. Och det kommer naturligtvis inte att bli någonting om ingen hoppar på. Om ingen börjar dela, om ingen börjar återanvända det som finns via pios.se. Så från början kommer allt naturligtvis inte vara perfekt, och det är ju så man bygger den här typen av lösningar. De första som kommer att lägga in sina projekt eller pågående projekt eller planerade projekt i det här, men de kanske kommer att känna sig lite ensamma. Men i takt med att fler och fler börjar dela det, då kommer det här att bli bättre och bättre. Och det är ju inte just att dela som är den stora grejen, utan det är ju att börja återanvända. Och att börja faktiskt se till att nyttja den här källan till information på ett bättre sätt för att fatta bättre beslut och kunna gå snabbare framåt för att möta samhällsutmaningarna. Det här är ju någonting vi gör tillsammans. Ensam är inte stark. Vi kommer inte greja det här om vi är ensamma. Utan vi måste gå ihop. Och jag vet inte vad ni tycker, men ur mitt perspektiv så är det här någonting som välfärden förtjänar. Det här är någonting som Sverige förtjänar. Vi är värda det här. Och jag hoppas att ni älskar det.